Jag ska beräkna 3 subtraherat med 6. Så jag ska ta 3 minus 6. Så jag har utgångsvärdet 3. Och sen ska jag minska med 6. Och då kan jag tänka så här. Att om jag har 3. Och först minskar med 3. Så kommer jag ner till 0. Och sen ska jag minska med 3 till. För att totalt ha minskat med 6. Och då blir det här resultatet minus 3.